Vi ska fortsätta med nästa seminarium. Det är Julia Bentz som har med sig gästerna Anders Wiklund, David Karlsson, Gert Vidgård, Henrik Björk och Ylva Gustafsson. De kommer prata om Kungliga akademier för konst och musik, relevans och potential. Det blir ett panelsamtal om de konstnärliga akademiernas relevans för kulturen, nu och i framtiden. Nu ska vi se. Ja, precis. Stäng av alla telefoner. Det var ett bra tips. Det ska jag själv göra faktiskt. Oerhört pinsamt annars. Så ska vi se. Ska jag sätta en liten sån där så jag inte pratar på själv för mycket. Hej och välkomna allesammans till det här panelsamtalet som jag har lyckats dra ihop här och fått. Jag är helt chockad, väldigt, väldigt glad, men dock chockad att få ett så positivt gensvar att folk ställer upp. Jag är helt så här, oj, oj, oj. Så att, jag heter Julia Benn som sagt, jag är student här vid Kulturverkstan och ska vara lite moderator här. Och ämnet för dagens samtal kommer sig ur att jag har gjort LIA, eller praktik, vid Kungliga musikaliska akademins kansli i Stockholm. Och har där funderat lite grann tillsammans med min handledare om ja, de här akademierna, är de nog relevanta? Är de nog bra fortfarande? Och gör de nog bra för kulturen och sådär? Och vad har de egentligen för potential inför framtiden? Och det är det vi ska prata om här idag. Jag har också skrivit en liten rapport om det här som finns där borta i ett bläddrex. Och vill man ha en skickad till sig på mejl så kan man rycka mig i ärmen efteråt. Men jag måste ju presentera min fantastiska panel. Där vi har då Gert Vingård. Applåd! Man får faktiskt säga att vi har celebrity in the house här. Du behöver ju knappast presentera som arkitekt då, det tror jag att de flesta vet. Men du är också teknologihedersdoktor vid Chalmers universitet. Tekniska högskola, förlåt. Och du är ledamot av Konstakademin, eller om man ska säga det ordentligt, Kungliga akademin för de fria konsterna. Vi har också med oss Henrik Björk. Professor i idé- och lärdomshistoria vid Göteborgs universitet. Vi har Ylva Gustafsson. Regionutvecklare vid Västra Götalandsregionens kulturkonsert. David Karlsson, kulturskribent och seniorrådgivare vid Nätverkstan. Och idé- och lärdomshistoriker som vi fick höra från förra seminariet. Vi har Anders Wiklund. Professor emeritus i musikdramatik har jag fått nu i ett mejl att jag skrev lite fel i programmet. Jag tar på mig det. Vid Högskolan för scen och musik och ledamot av Kungliga musikaliska akademin. Och jag fick dessutom lära mig av Anders Wiklund att han själv, Henrik och Gert, alla är ledamöter av Sveriges enda kungliga akademi. Nämligen Kungliga vetenskaps- och vitterhetssamhället i Göteborg. Eller hur? Så det är dubbelt upp här. Ja, det. Men vi kickar igång och där vi ska då ha ett samtal om liksom framtiden för akademierna och vad som finns för potential här. Men innan vi gör det tänker jag att vi ska göra en liten introduktion till vad akademierna är för någonting. Till förmån för de inte riktigt så invigda i publiken. Så jag tänkte att jag skulle rikta mig lite till dig, Henrik. Vad är akademierna för någonting? Ja, akademier är, kan man kalla det. Ja. Välkommen. Akademierna kan man säga är ett organisatoriskt modefenomen från 1700-talet. Jag är ju då historiker så jag har blicken vänd bakåt så får ni andra ta hand om framtiden. Men och jag har framförallt koll på vetenskapsakademin. Och det grundas då en massa vetenskapsakademier runt Europa med en förebild i Royal Society i England 1660. Så även i Sverige 1739 med vetenskapsakademin. Det är en massa unga, friska krafter som tycker att man ska ha nyttiga kunskaper istället för den här latinska lärdomen. Men vid den här tiden så betyder akademi framförallt en utbildningsanstalt och då har vi Konstakademin och Musikaliska akademin som tar hand om utbildning och så har vi allmänkulturella akademier som Vitterhetsakademin och Svenska akademin och så har vi en agrikulturell akademi, Lantbruksakademin på 1800-talet.
De här organisationerna puttrar sedan på och expanderar, kan man säga, under 1800- och tidigare halvan av 1900-talet. Sen 60-70-talet kommer en brytpunkt. Då händer något. Utbildningsexpansion och staten tar ansvar för mycket mer politikområden, men kräver också insyn mycket mer. Mm. Vi får till exempel forskningspolitik slår igenom i början av 60-talet, och Vetenskapsakademin mister huvudmannaskapet för Naturhistoriska riksmuseet. Man mister huvudmannaskapet för en massa forskningsinstitutioner. Och man mister finansieringen av allt detta. Ett monopol på ljut almanackor som man har haft sedan 1740. Lantbruksakademin mister huvudmannaskapet för jordbrukets forskningsråd, heter det väl, tror jag. Och Musikaliska akademin och Konstakademin mister huvudmannaskapet för Musikhögskolan och Konsthögskolan. Det var väl dem. Ja, och den enda akademi då som inte reformeras är ju Svenska akademin. Mm, och det ser ju hur det gick. Och sen efter då den här, det är en omvandling som nog skaver rätt rejält, tror jag. Åtminstone gjorde den det för Vetenskapsakademin. Men efter det så har de puttrat på, inte så expansiva kanske. Och man kan säga att de har inte de här stora offentliga uppdragen som de hade tidigare. Men de har inte heller någon stor offentlig insyn. Man kan säga att det är oberoende institutioner, men möjligen också att de söker sin roll något sånär. Mm. Just det. Och hur skulle du beskriva, liksom, stanna och säga en liten stund till, vad akademierna har betytt, liksom, för vetenskapen och kulturen i Sverige fram till idag? Vad de har betytt för vetenskapen? Ja, i början, åtminstone när man håller sig till Vetenskapsakademin, det är ju då som sagt arga unga män kanske. Linné, han är bara 32 år när de tar detta dristiga steg. Anders Johan von Höpken, en annan grundare, är bara 27 år. Mm. Och detta är ju då en underifrån organisation. De andra kungliga akademierna är ju mer eller mindre uppifrån organisationer. Mm. Och Vetenskapsakademin är ju oerhört dynamisk just vad gäller vetenskapen under 1700-talet. Sen blir den allt större, möjligen pompösare, mer högtravande och kanske mer konserverande. Det blir med hjälp av eller de här invalsreglerna som ju innebär att man de här ledamotsrummen blir lediga när någon med döden avgått, gör ju att medelåldern efterhand blir otroligt hög och vitaliteten kanske inte blir lika hög. Mm. Så de blir ju lite saggiga, men sen efter den här omvandlingen då 60-70-talen så ändrar man omvalsregler utom då som sagt vid en akademi. Mm. Och sen uppfattar jag det som att man blir kanske mer dynamisk, men också att man möjligen söker sin roll. Men det vet väl Anders och Gert bättre. Ja, jag tänker vi släpper in just Anders och Gert nu och hör lite mer om deras respektive akademier. Hur har det sett ut där, liksom? Ja, alltså det var 1971 som Musikaliska akademin tappade hela sin betydelse för musikutbildning. För det hade den ju haft monopol på ända sedan 1771. Just det. Och det var man ju, att man ju satte igång det berodde ju på att det fanns alltså ett uppdämt behov av att samla, så att säga, den musikaliska skolningen. För den liksom bedrevs ju som det alltid har gjorts i de musikaliska konstarterna, i mästarlärlingmodellen. Mm. Och här skulle man då alltså, så att säga, samordna allting och, så att säga, göra faktiskt kursplaner. Och så att säga samordna detta med, dessutom också med övriga landet. Man plockade in hela landet nämligen i den musikaliska akademin. Man hade ju folk ute. Härnösand var det väl längst i norr, och det var väl Lund, Malmö i söder. Så man hade ett tag kring. Jag kan ju också säga det att den musikaliska akademin grundades. Det var 19 stycken som stiftade den där innan i december 1771. Men den som la upp stålarna och verkligen la fram pengarna, det var Patrik Ahlström från Göteborg. Så akademin kommer från Göteborg. Det brukar vi. Yeah. Eftersom den är dominerad av Mellansverige och Stockholms och det området, så får man slåss för sitt medlemskap. Ja. Ja. Vad säger du, Gert? Jag tänkte jag skulle ta mikrofonen. Ja, precis. Men jag tillfrågade vår ständiga sekreterare då, Isabella Nilsson, som ju var konstmuseichef här tidigare, vad angående relevans. Jag tänkte att jag läser upp det hon säger och ska göra mina reflektioner sen.
Du fick ju stadgarna, berättar hon, och de är vitt hållna och det är öppna för stor flexibilitet. Det tycker hon är bra. Konstakademin är en akademi, det betyder att vi är självständiga. Det tycker vi är bra. Vi sorterar exempelvis inte under politiska målinriktningsdokument, så som stat och kommun gör. Dock under gängse lagar och regler. Denna självständighet ger möjligheten att tänka utanför det som anges och möjlighet att vara en fri och obunden kraft. Kungen är inte heller, som i Svenska Akademin, den som har bestämmande rätt, utan han är första hedersledamot, inget annat, och har inget att säga till om. Ja, men det kan väl vara intressant att veta. Vi är en akademi, precis som Musikaliska, som inte har någon förmögenhet för drift, evenemang, höga löner med mera. Alla medel i fonder och stiftelser är destinerade till stipendier för konstnärer, arkitekter, studenter, för förkovran, forskning, resor, utställningar, ateljéstipendier, katalog, bokutgivning med mera. Och här gör Konstakademin en ganska stor insats med medel runt 7-8 miljoner och delas ut årligen. Och det är mycket donationer efter arv och så vidare. Och det betyder att det är viktigt för utveckling, synlighet, samarbeten och så vidare. Sen har vi då en serie utländska samarbeten och till exempel ateljévistelse, va? Den här ateljén i Frankrike till exempel, och lägenheter i Paris och annat. Vi har ju också utländska hedersledamöter då, som ju är kontaktytor in i andra utländska sammanhang. Jag är halvvägs igenom här, kan berätta. Konstakademin har en disputerad intendent forskare som bland annat tar emot svenska och utländska forskare och tar fram material i bibliotek, arkiv och samlingar. Konstakademin har en unik samling från 1735 och framåt med verk, modeller, skrifter, böcker utav ledamöterna, men också inköpta verk som används i undervisningssammanhang. Alla ledamöter ger ju en donation åt verk som man tycker är viktigt då till akademin. Det ger ju en ganska intressant tvärsnitt, så att säga. Jag gav och gör ett folkklubb, golfklubb, inte folkklubb. Sådär freudiansk felsägning. Tänk om det var en folkklubb istället, det hade varit bra. Jag gjorde en jättevacker trämodell som jag gav dit. Konstakademin uttalade sig i olika sammanhang och just nu finns en arbetsgrupp angående ateljésituationen för konstnärer. Jag måste ändå bara inflika en passus här. Att när man blir invald också, så får man då ge något verk, alltså inte en bild av ett verk eller någonting, så någonting som man presenterar sig med. Och jag skickade ett foto på en stendetalj på min byggnad. Och för mig var det ganska uppenbart vad som var upp och ner beroende på hur skuggan faller. Och det är ju många liksom som pratar om abstrakt konst, att det är svårt att se vad som är upp eller ner. Och jag kan tala om att den publicerades upp och ner på honom. Det gav mig en stor tillfredsställelse som arkitekt, måste jag säga. Det kan också vara bra att veta att det blir fler och fler kvinnor i akademin. Och de kommer även från andra håll än Stockholm i landet. Det tar tid, men nya generationer är påtagligt på väg in. Nu senast bland annat Annika von Hauswolf. Arkitekterna är också mycket livaktiga och ordnar kvällar och öppna på Konstakademin med särskilda talare och ämnen öppna för alla, även icke-arkitekter. Som sagt, hjärtat finns mycket ord om. Så jag spår också att vi är hela Sveriges akademi, inte bara Stockholms. Vi delar ut medel till alla landets studenter vid högskolor och stipendiater. Ja, det var ju runda slängar vad jag skulle säga. Jag blev invald tidigt 90-tal och var ganska aktiv i början. Och det innebar just att sitta och dela ut stipendier och diverse pengar, men också delta i priser. Det finns ett chockpris som var tredje år ges till arkitekter. Och där medverkade jag, tyckte jag, på ett väldigt bra sätt att ge arkitekter som sen blev väldigt uppmärksammade deras första internationella pris. Mm. Och det kände jag att det var en bra insats. Sen dess har jag inte varit speciellt mycket där uppe, måste jag erkänna. Men tycker du att såna här satsningar som till exempel det här priset för arkitekter, är det liksom... Det är aldrig populärt att fråga om någonting är betydelsefullt eller bra, men skulle du säga att Konstakademin då bidrar med någonting betydelsefullt för folk som arbetar i konstbranschen, om man då räknar in arkitekter? Ja, det tror jag. Och jag uppfattar att just det priset hade en effekt vid det tillfället. Ja. Okay. Sen, du gav en väldigt fin presentation, men jag är faktiskt medlem av två akademier till. Asså. Ingenjörs- och vetenskapsakademin. Och jag vet inte på vilket sätt den är så, men jag upplever bara att den är väldigt aktiv. Mm. Det förefaller vara aktiviteter nästan varje vecka i den och i lokalföreningar och så vidare. Va? Så att, och jag vet inte varför inte den, men är med här. Men ordet akademi är lätt att låna. Jag är också med något som heter Vinakademin. Ja,
låter ju fantastiskt flott. Det får vi ha ett till seminarium om sen, känner jag. Men nu vill jag fråga lite grann om... Mm. Det du beskriver alltså om Konstakademin stämmer faktiskt exakt på den musikaliska akademin. Det är precis kalkerat, och vi har ju faktiskt rockpriset gemensamt. Ja. Därför att vi får ju nämligen också då tonsättare. Så det varvas mellan tonsättare och arkitekter och annat. Plus att också att vi har en stor man kan väl säga det är ett större del utav det musikaliska Sverige är ledamöter utav akademin. Och det är inte bara då de som man tänker sig den klassiska avdelningen, utan det är även vi har inne Benny Andersson till exempel som ledamot av akademin. Evert Taube har varit det, Povel Ramel har varit det, Alice Babs har varit det. Så det är liksom och det är med flera. Så, och framförallt inom jazz och folkmusik så finns det också. Just och det. Vi har dessutom då utländska ledamöter där vi har travat igenom stora delar av musikhistorien från Beethoven och framåt som är gamla medlemmar. Just men för bara, upplever du att chockpriset är viktigt i musik? Ja, det är det. För tonsättarna har faktiskt inte så värst mycket. De får då söka stipendier i vanlig ordning. Och de som då inte är med i akademin, ja, det blir liksom lite knapert där. Mm. Det finns både stora och lilla chockpriset just så att säga. Så att det, Mm. Och jag upplever också att det är viktigt för arkitekter därför att det är få internationella priser. De flesta är väldigt nationella. Mm. Och precis. Ja, det är samma sak. Ja, det är mycket spännande det här. Vi får gå vidare lite grann. Jag tänkte att vi skulle höra lite grann om akademierna sedda utifrån. Jag tänker då fråga Ylva och David. Hur mycket har ni sett av akademierna i era respektive perioder? Tiden? Ja, alltså jag hade tänkt att börja kanske lite och jämföra akademiernas arbete då på 1700-talet med det arbetet som vi försöker göra idag utifrån regional utveckling då. Du sa ju du har fokus på dåtiden, så får vi ha fokus på framtiden. Vi pratar ju väldigt mycket inom regional utveckling om innovationssystem. Hur vi på olika sätt ska kunna stötta innovation, konstnärlig innovation och också samhällelig vetenskaplig på olika sätt. Att känna igen den och att hitta olika sätt att understödja den. Och då tänker jag så här, det var lite det som man ville göra på 1700-talet också. Det var ju lite upplysningens idé att samla det bästa vetandet, eller hur? Och också att få en praktisk, att kunna använda det i praktiken. Du nämner Patrik Ahlströmer. Jag satt själv som gammal allingsåsare, för de kom faktiskt från Allingsås om man ska vara riktigt. Och det är ju vetenskap här vi ska sträva efter. Så att hans far Jonas Ahlströmer, han importerade ju inte potatisen till Sverige, det är ju en faktoid. Men han populariserade användningen av potatisen. Och hur gjorde han det? Jo, han gjorde det genom att han deltog i akademins arbete och på så sätt kunde få en grogrund för sina innovativa idéer. Och när vi då diskuterar på regional nivå hur ska vi kunna vara innovativa, då pratar vi väldigt mycket om det här med agilitet. Agility. Det är, själv tänkte jag bara på sån här hundhoppning när jag hörde ordet. Men nu har jag insett att det betyder att man förändrar sig med sin tid och att man hela tiden... När tiden förändras så förändrar man själv sina metoder för hur man är innovativ. Och det var ju egentligen det som var upplysningens själva grundidé, eller hur? Att man skulle ta sig ur gamla auktoriteter och hela tiden våga tänka nytt. Och då är frågan, har då Svenska Akademin lyckats med det? Svar nej. De har ju lite själva övergivit sin egen upplysningsidé och kanske inte vågat sätta det där sökarljuset på sig själva, om man ska vara lite kritisk. Mm. Och det är ju det som någonstans kanske behövs då för att kunna vara med i sin tid. Och kungens beskyddande var från början att de skulle få tänka fritt och i fred. Mm. Och det har vi med tiden ersatt med någonting som kallas för armlängdsavstånd, nämligen att man säger att med principen att konstnärliga beslut ska inte tas direkt av politiker. Vi har sedan 1700-talet fått en offentlighetsprincip. Vi har fått en kommunallag som säger att vi ska, för att kunna, när vi ger stöd till exempel till konst och kultur, vi ska inte vara jäviga, vi ska göra det utan egen intresse, vi ska ha likställighet, opartiskhet och så vidare. Så att det finns ju en hel del bra principer som har växt fram sedan 1700-talet. Och när man då betraktar akademierna, då skulle jag säga så här att ja, men det arbetet, idén om att samla det bästa man har i vetande och så, det är fortfarande en väldigt bra idé. Men det kanske finns lite andra sätt att organisera det på.
Det var egentligen en liten utvikning för att återkomma till din fråga. Var ser vi av akademierna? Mm. Vi ser ganska lite i termer av samarbete och så. Men samtidigt så är det ju det här. Alla stipendierna som ni ger ut är ju otroligt viktiga som bas för det konstnärliga skapandet. Att kunna skapa fritt och utan krav på det här just som det brukar kallas för projektifiering och sådär. Mm. Det är otroligt viktigt. Så att ni skapar en viktig och lite osynlig grund. Det kanske är bra också att vara lite osynlig. Så att det som görs är ju otroligt bra, men det går ju också att garantera. Man behöver ju inte sitta på livstid någonstans för att garantera kvalitet, utan det går ju att också att skapa ett nya. Det handlar ju alltid om, det har man kanske också insett sedan 1700-talet, att det finns inte ett absolut värde eller absolut smak eller så, utan det är lite bra att ibland skifta de som väljer ut och så vidare. Just det. David, vad säger du? Nej, men jag får väl säga, vi får lite debatt i våran panel. Jag säger emot Ylva lite idag. Jag sysslar ju mycket med kulturpolitik, kors och tvärs och hit och dit. Och jag är en stark vän av en stark offentlig kulturpolitik. Men även om vi har en generös och välfungerande kulturpolitik så blir den aldrig perfekt. Och alltså, det enda jag egentligen har någon liten relation till är Svenska Akademin, alltså det, för det litterära. Och där kan jag ju säga att det är väldigt bra med flera maktcentra i det här systemet. Mm. Och det tror jag det får Henrik rätta mig sen. Men jag tror att Svenska Akademin är väl ovanlig i jämförelse med de andra att man besitter ett stort kapital. Ingen vet egentligen hur mycket. För det är en maffiastruktur, eller hur? Svenska Akademin är, alltså det är ingen insyn och man kan skicka priser till vem man vill. Och så där. Nu kommer det... Tror vi och hoppas väl att detta håller på att reformeras något lite. Det. Men det faktum att det finns flera maktcentra på ett sånt komplicerat fält som litteraturens fält, det är någonting väldigt bra. Mm. Och det är därför som de senaste årens sorgliga historier runt akademin har varit allvarligt. Då, för att det är en värdefull institution. Den behöver reformeras på flera sätt. Men det är väldigt bra. Och det där, alltså kungens roll, han är deras höge beskyddare. Ingen vet egentligen vad det betyder. Det är väldigt oklart. Det bokförlag där jag jobbar fick lite medel från akademin under Sara Danius tid. Då kunde man ju vara stolt över det. Eller, sen har det varit, nu kanske man snart kan bli stolt igen under Mats Malms dagar. Då. Det är bra att det finns... Du sa något bra, det var Isabella som skrev. Så det här oberoendet är en bristvara i det kulturella. Och även om det är en maffiaartad struktur så är det bra med flera maktcentra i alla fall. Just det. Jag ska släppa en hjärt på en kommentar. Då. Ja, nej, men jag tänkte på att det jag ser, jag läser ju ändå alla protokoll och sånt där som kommer mer eller mindre. Och då skulle jag säga att hälften av all korrespondens kring det handlar ju om vem som ska bli ny ledamot. Alltså det är ju en otrolig diskussion om vem som är värdig i detta då. Och du pratar om att det är frågan om att man samlar de bästa eller någonting sånt där. Så jag vet inte om det är de bästa, men det är i alla fall föremål för en intensiv diskussion. Och jag har aldrig någonsin mött så raka besked om personers svagheter som i de korrespondenser som är mer eller mindre hemliga. Så det är något enormt, tänker jag, liksom, hur man väger på guldvåg annars. Sen tycker jag ju i ett väldigt, väldigt föränderligt samhälle att det faktiskt finns något lite charmigt i att saker och ting är till döden inträder. För att det ger ju någon slags långt perspektiv. Och jag tycker åtminstone att jag kan känna mig väldigt orädd i en organisation där jag faktiskt inte kan bli utsparkad. Det är lite som en familjerelation. Där kan man vara väldigt öppen mot sina föräldrar eller syskon, jag har inga syskon, men jag känner det, man är ändå alltid en del av familjen, va? Att det är en underskattad kvalitet, tänker jag. Precis. Och det är tydligen som maffia. Jag har inte den erfarenheten av maffian som min kollega här har. Däremot älskar jag tv-serien Gomorra, och där dödas precis alla i väldigt ung ålder. Och så är det inte i akademin, kan jag säga. Det får vi hoppas. Vi ska släppa in Henrik här.
Ja, precis. Det är man kan hålla ner tillägga då, till det här maffiaspåret att det är ju förmoderna organisationer, ungefär som adel. De bara finns där. Inte, man har inga strategiska visioner, inga cost-benefit-analyser. De bara finns där tills någon med döden avgått. Och de får ju därmed det här oberoendet samtidigt som de givetvis är beroende av någonting för att kunna verka. Man kan ju inte verka utan några resurser. Och just Svenska Akademin, en anledning till att den inte reformerades är att stadgarna är så utomordentligt uselt skrivna. Det finns alltså ingen mekanism för att ändra stadgarna. Inte ens Gustav den tredje själv kunde ändra stadgarna utan att bryta mot stadgarna. Så det är ju ett slags moment 22 just för Svenska Akademin. Och där krävs det ju helt enkelt handlingskraft. Stadgar har stiftat, lagar stiftas av människor, kan ändras av människor. Men då måste man... Och det var just det som den musikaliska akademin, när de skrev sina stadgar så var de ju betydligt fler personer. Vi är ju alltså 100 stycken i akademin nu och är man över 70 så är man lame duck. Då sitter man där och pittar på ungefär. Men man utgör ändå så att säga, en resurs. Och därför så, när man då på 1700-talet skulle plocka eller skriva sina stadgar så var man väldigt mån om att bygga så att man kunde, så att det kunde förändras, så att man kunde bygga ut eller minska på akademin. Och det gjorde ju det att våra stadgar har ju förändrats i stort sett hela tiden. Och det är kvalfyllda sammankomster, det kan jag tala om. Mm. Då granskas varje semikolon. Mm. Jag kan säga att vår akademi har också ifrågasatt sig själv nu i samband med Svenska Akademin. Mm. Det har funnits krafter då som har velat att vi ska ompröva radikalt och bli mycket mer aktiv. Och det kan jag säga, det har ju runnit ut helt i sanden. Ja. Det är grunden, inte tillräckligt många som är intresserade av någon förändring. Men ni var kanske lite mer agila då helt enkelt. Vilket gjorde att ni har kanske framstått som mer legitima också i den här. Det var ju intressant nu i samband med Svenska Akademin när Åsa Linderborg gick ut och sa faktiskt i Aftonbladet att den enda som kan rädda akademin nu är kungen. Men i själva verket är ju det lite det som är huvudproblemet här. Att vi har byggt upp strukturer som liksom står så långt ifrån allt det andra som jag nämnde med offentlighetsprincip och insyn och självprövning och så. Precis. Som gör att det blir till slut framstår som feodalt. Ja. David och Ylva, för modernt. David och Ylva, bara för att återkoppla lite grann till min tidigare fråga om ni stötte på akademin. På vilka sätt, förutom stipendier och liksom bidrag och så, kan ni se några andra sätt som akademierna liksom stöttar upp kulturen idag? Konsten och kulturen. Nu vart det tyst. Oj, oj, oj. Hej, hopp. Jag tänker på vilket sätt det påverkar oss, så att säga. Du får börja David, så ska jag tänka lite. Nej, men det är det som, eller jag begränsar mig till Svenska Akademin här, och det är det de själva säger, att de utför ett liksom arbete, och det som till exempel är litteraturbanken, jag vet inte hur ofta ni är där och kollar, det är ett fantastiskt arbete med klassiska svenska romaner som man kan ladda ner och läsa, och de alltså utför ett redaktionellt arbete där som är värdefullt och sådär, va? Men i huvudsak är det ju det ekonomiska naturligtvis, att det är en källa till pengar för underfinansierade litteratörer i detta land då, som är väldigt viktig. Och sen är det ju en källa till oändliga middagssamtal för oss alla. Det ska man inte underskatta. Det får ju en egen... Precis, bara där. Vi jobbade ju på en kulturtidskrift i många år som ett Ord och Bild som fick ganska generösa och mycket pengar från Svenska Akademin. Utan stora krav på att vi skulle sätta det med 18 punkters Times New Roman liksom, och tala om det, utan där, ja, men på ett plan är det ju det är ju feodalt liksom. Det är ju förmodernt och sådär, men också obyråkratiskt på ett sympatiskt sätt då. Ja. Nu får vi hoppa vidare lite grann till den här ska man säga, det öppna samtalet, den öppna diskussionen om framtiden. Hur ser ni liksom på akademiernas framtid? Vi kan börja med de tre ledamöterna. Era respektive, ja, du får ju hålla på ett tag då, eftersom du har så många att representera, men om man prata längre då. Ja, precis. Ja, men om vi lägger fokus på just Musikaliska och Konstakademin, hur ser framtiden ut?
Ja, nu vart det tyst igen. Oj, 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 oj. Nej, men jag tror faktiskt att det inte kommer att vara någon större förändring. Okay. Nej, men därför att jag kan tycka att det är en kvalitet i det. Mm. Men jag kan också tycka att det är lite intressant att bara träffa de kollegor som på något sätt har vägts under samtidens lupp och våg på något sätt. Att det finns ett starkt drag av exklusivitet. Som jag tror att akademin kommer att värna om. Alltså det är det som alla ifrågasättande tycker jag har gått ut på någonstans. Det är att den här exklusiviteten har ett värde. Och eftersom det är så djupt, kanske odemokratiskt, jag vet inte, eller otidsenligt eller förmodernt eller någonting annat. Och det har en, som jag uppfattar det, väldigt, väldigt marginell reell påverkan på samhället. Så kan det här få fortsätta att existera, tänker jag nästan. Alltså, ja, men ni hör ju vilka ord jag använder. Alltså, jag har väldigt, väldigt svårt att se att det gör någon stor skada. Nej, men ja, det är på den nivån ungefär. Men jag tror verkligen inte att det kommer att förändra sig speciellt mycket. Men däremot så kan jag tänka mig att det då och då kan uppstå debatter där en sån här liksom kropp av människor som då utvalda utifrån ganska likartade kriterier kan hävda någon ganska smal synpunkt som faktiskt kan ha ett värde. Det är en slags joker i en kortlek. Och det finns så få sådana jokrar idag att det kan finnas en positiv dimension i det. Ja, just det också att akademin står för alltså den, ska vi säga, en hög, eller kanske till och med också den högsta kompetensen inom sina områden. Den musikaliska akademin har ju inga klasser, utan alla sitter där och är tillsammans. Vi åker buss precis som ni gör här. Och det, för att om man har klasser så finns det en viss risk att man liksom, det blir kotteribildningar och det kan bli svårt att styra. Men här sitter, och det har diskuterats många gånger fram och tillbaka om vi ska ha klasser eller inte, och det är just en sån diskussion. Men jag misstänker att den är bara ut också, för det gör det. När vi har pratat den till många gånger har vi insett att det den form som man har nu, den fungerar på sitt alla, det är den bästa formen uttalen. Och sen är det här med oberoendet, att man måste värna om det. Finns det om oberoendet, kompetensen och skattefriheten? Det är för alla de kungliga akademierna är ju skattebefriade. Och den dag man börjar och klampa in där, ja, då är det som kungahuset själv. Just det. Då kan det bli lite problematiskt ibland. Framförallt med våra stipendier och allt sånt där som kommer. David, eller kommentera? Jag menar, alltså det blir ju kanske gammaldags, men ändå. Vi hade en fristadsförfattare i Göteborg för 10 år sedan som gick runt här på gatorna i Haga och som var fantastisk redan då, men som inte så många kände till. Svetlana Aleksejevitj. Och sen när hon fick Nobelpriset så läses ju hon. Vad ska man säga, makten att plötsligt lyfta upp någon som bygger på en kvalificerad, lite oväntat inspel från sidan, det kan vara väldigt värdefullt. Vi hade inte läst så många av oss Aleksejevitj om inte den där hopplösa akademin plötsligt hade upphöjt henne då. Ja. Så att det har någon slags betydelse. Det är inte marknaden och det tror jag är en viktig funktion. Just det. Henrik? Jag tänkte, jo, men den där just det utmärkande och som Gert inne på, det här exklusiviteten, det är ju just ju fler som inte kommer med, desto exklusivare blir man ju. Så det är ju egentligen bra. Och sen det här utmärkande, det är ju, man liksom pekar, du ska få priset. Och Vetenskapsakademin och Svenska Akademin har ju liksom klara uppgifter så länge de har hand om Nobelprisutdelningarna. Men jag tänkte när du skickar de här frågorna att en funktion, åtminstone tidigare som akademi har, kanske inte minst Konstakademin, det är ju att vara på något sätt den kanoniserade goda smakens företrädare som kan bli ett hatobjekt som stimulerar opponenter. Det är alltid bra att ha. Det är alltid bra att ha något konservativt konsensus i relation till vilket man kan göra revolution och liksom såna här opponentutställningar och dissidenter och si och så. Ja. Att gå utanför och definiera sig i relation till. Precis. Det kanske inte är en så jättetacksam uppgift alla gånger. Men. Ja, men det är bara att inse att man är en del av köttberget och att det är den bästa egenskapen man har, det är att man kommer en gång att flytta på sig. Det är fantastiskt. Jag tänkte bara påminna om att akademierna
ju också tilltalar varandra herr och fru bara. Det är väldigt viktigt att man inte har en titel utan man är fullständigt jämbördig där. Sen är eventuellt det här att distinguera mellan könen också otidsenligt. Va? Men alla protokoll är ju just hela tiden med herr och fru. Och det var åtminstone 1735 då, eller när det började. Viktigt. Precis. Släppa in dig alldeles strax, Ylva. Jag tänkte bara egentligen vända mig till dig i det här. Att, vi får snart avrunda diskussionen här lite grann. Men jag skulle vilja höra liksom, i en perfekt värld där allt är möjligt. Vad hade liksom ni velat se akademierna i för slags roll i framtiden? Vad tänker ni att de skulle kunna göra som kanske inga andra kan göra? Ja, men det är just det där. Att bidra med mycket pengar och frihet och inte kräva stora sponsors t-shirtar i liksom tillbaka eller en massa krav på bensprattel, eller om jag uttrycker mig lite vanvördigt, alltså att en massa motkrav eller projektifiering och så vidare, utan att det visar sig i efterhand att här har det funnits en basfinansiering för konst och nya idéer. Och jag ser absolut, jag kan tänka på Uppsala universitet till exempel, som hårdnackat har vägrat att lägga ner alla språk under åren, så att man kan fortfarande läsa hindi och tjeckiska och så vidare, medan här är tyskan hotad och så vidare. Det finns ju en absolut värde av det, att ha kvar det. Men samtidigt så, jag gillar inte det här med livstid, vare sig i kungahus eller i akademi. Jag tror nog att det skulle behöva vara lite rotation. Lite rullians, man kanske liksom sitter på ganska många år, men inte. Du sa så här också, Gert, jag var aktiv i början, men nu så. Jag tror att det blir väldigt lätt så. Man är aktiv i början, men sen så blir man liksom skittrött på det där gänget. Hade det inte varit jättebra då om du hade fått slippa herr Wien? Jag ska släppa in David först bara. Ja, annars vill jag gärna ha replik. Okej, en kort replik. Men jag tänkte försvara dig. Jag tänkte bara säga, men du hörde, det var ju det där med familjen och släkten. Du kanske inte är så aktiv, men det är väldigt skönt och veta att man har den och den behövs, och man kan vara ganska fri, sa du, och ja, det är en annan typ av samtal. Jag tycker det är fantastiskt. Jag har ju alltså på vägen in här gick jag in och röstade. Och då har jag provocerat folk med att fråga hur länge ska man få ha rösträtt. Alltså med en åldrande befolkning så är det inte så konstigt att samhället blir mer konservativt, om vi nu ser en konservativ vind gå över hela Europa. Det är ju liksom ett perspektiv på det. Det andra perspektivet är ju att när man blir äldre och inte är yrkesverksam, om den situationen uppstår, har man eventuellt tid. Och jag kan tycka att vår akademi präglas av väldigt stor aktivitet. Utav dels de som är äldre, som alltså har tid till det, och dels de som är väldigt unga och väldigt lockade av det här. Det är vi som, jag beskriver fortfarande då, som yrkesverksam. Det är där man har lite mindre tid och kanske inte riktigt prioriterar det på rätt sätt, va? Men jag kan tänka mig att det är väldigt bra att komma in där lite seniort, så att säga. Och jag tycker att det är så, jag uppfattar att vårt samhälle, jag tycker det är intressant, jag har ingen klar uppfattning om det är bra eller dåligt, va? Men jag uppfattar att vi har en otroligt hög förändringshastighet på precis allting, inte minst värderingar. Och det är intressant med någonting som är trögt. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Jag har ingen klar uppfattning om det. Men trögheten tycker jag börjar ha en tjusning. Alltså. Det som ibland bristen på val har en tjusning. Alltså det finns några paradoxer här, va, som är intressanta. Och jag tycker att det är en så obetydelsefull företeelse det här. Så att det kan få vara ett härligt experiment för tröghet. Och med de orden så får vi precis, ja, inte alls, men så släpper vi in publiken för lite frågor, och då ska vi försöka ta den trådlösa micken här om det är någon som har några frågor. Ja, Madde? Nej, men jag är lite intresserad av, alltså, du förklarade, Gert, att konstakademin är som en familj och man får stort utrymme. Samtidigt som du också säger att du inte tror att den kommer ändras. Jag är lite intresserad av, för det där utrymmet ger ju liksom, den ger utrymme till att vara just liksom innovativ och ändra saker. Hur använder ni det utrymmet som ni har där liksom? Kan Ylva passa lite? Jag är inte säker på att vi gör det, men det fanns nu en diskussion om att förändra akademin ganska radikalt nu när Svenska akademin skulle
eller stod inför sina ifrågasättande så att säga. Och det bottnar väl i att här finns alla de här kompetenta människorna, och varför lägger vi inte mer fokuserad energi i den här plattformen som vi har? Det så uppfattade jag att botten i den diskussionen var. Och då fanns det, som jag uppfattade, ett ganska njukt intresse att förändra och att åstadkomma det. Jag tänker också att såna här diskussioner, alltså när konsten kanske blir ifrågasatt väldigt mycket, eller arkitekturen väldigt mycket blir ifrågasatt, det är väl då man sluter leden. Och det är väl då en sån här plattform kan ha sitt värde. Och just nu så har vi väl inte upplevt något sånt ifrågasättande, tycker jag, där det har varit riktigt viktigt att gå samman och slåss för någonting. Men för det är också, ni pratar om att ni är också den här joken, och att ni har den makten på något sätt. Jag tänkte liksom, för min tanke går så här, hur kan ni använda den joken så mycket som möjligt och skapa kanske debatter och diskussioner och liksom vara just det här plattformen för att ni är just ganska trygga i det ni gör och kunna öppna upp för de diskussionerna så att det blir liksom, har ni liksom tänkt mer på det eller så här, jag bara undrar. Ja, nej men jag uppfattar inte att jag är delaktig i en sådan debatt, så jag vet inte hur akademin generellt sett har gjort den här frågan. Men jag vet att till exempel arkitekterna har tyckt att det varit viktigt att ta en större plats i samhällsdebatten, och man har blivit sig bland annat i Slussen-diskussionen då ganska intensivt. Och då hamnar man ju väldigt snart i att några medlemmar tycker att Slussen är väldigt bra som den föreslås förändras, och några att den är ganska svag. Och då börjar man också känna att argumenten blir rätt tunna för det ena eller andra. Och då tänker jag att det är inte en tillräckligt tydlig fråga för att tillräckligt många ska engagera sig i den. Så jag tror att man efter den här Slussen-debatten tyckte att nej, det kanske inte var så himla klokt ändå. Däremot så är det ju så att man har ju möjlighet att ställa ut till exempel på Fredsgatan 12 i Stockholm då. Och då är ju egentligen, i och med att man är ledamot, om jag förstått hela rätt, så är man ju, då är ju verkshöjden på det man ställer ut på något sätt garanterad. Vilket ju innebär att jag kan ställa ut precis vad som helst någonstans. Och det är ju en plattform för mig då att göra någonting väldigt personligt utifrån, men ändå med den status som eventuellt medlemskap då skulle kunna tänkas ha, så att säga. Så jag menar, jag brukar aldrig uttrycka mig, att om jag gör ett debattlig, att jag är ledamot av en akademi. Men man skulle eventuellt kunna göra, jag har ingen aning va, men liksom att det skulle någon fråga vara angelägen, så kanske det skulle kunna ge mig en bättre plattform då än någonting annat. Jag tror dock att man måste vara, att kulturen på något sätt måste vara väldigt hotad för att man ska få ett brett stöd av hela akademin, så att säga. Ta en kommentar från Ylva. En fråga som faktiskt har varit debatterad de senaste åren, det är ju det här med litterär kanon. Så jag har ju till och med kommit faktiskt från politiska håll förslag om att man ska införa en litterär kanon, och Ebba Busch Thor har fått frågor om väldigt basala frågor om sina kunskaper i litterär kanon och så. Och det blev ju väldigt debatterat, men jag upplevde nog inte att det var Svenska Akademin som var de första som drog ut till försvar möjligtvis, eller ens till debatt, utan jag upplevde snarare att de var lite för fina för att liksom säga någonting i frågan. Jag väntade länge på att de skulle gå in i den debatten, men det gjorde de aldrig. Ska vi se, har vi några fler frågor? Då hade vi slut om tid. Har ni några frågor så kan ni säkert överfalla min fina panel efteråt också. Stort tack till alla som kom hit, och en varm applåd för min fantastiska panel. Innan